tänkte jag göra 3 olika pyssel som man kan göra när man har tråkigt. Och jag tänkte att jag skulle börja med att göra ett sån här 3 i rad spel. Och det går ju väldigt snabbt att göra det här pysslet. Men jag tänker att sen kan man ju underhålla sig själv med att spela det. För det är ju väldigt roligt. Så jag kommer börja med att göra själva spelplanen. Och för det så använder jag bara ett vanligt papper. Och då ska man ju då rita 4 streck här över då. Så att det blir som 3x3 rutor. Och förutom den här spelplanen nu då så behöver vi också pjäser. Och vi behöver 3 pjäser per spelare. Så det blir alltså totalt 6 pjäser. Och jag kommer göra mina pjäser av vanliga stenar som jag hittat utomhus. Och jag tänker att de 3 som hör till den ena personen så kommer jag göra kryss här på stenen. Och på de andra 3 stenarna kommer jag göra cirklar så att man liksom kan skilja dem åt. Så nu har jag gjort kryss på 3 av de här stenarna, så nu gör jag cirklar på de andra 3. Så nu har jag alltså min spelplan och mina pjäser klara. Så att om man skulle vilja det så är det ju bara att börja spela nu. Men det ska ju inte jag göra såklart, för jag ska börja med mitt nästa pyssel. Och det jag tänkte göra då är en squishy. Och jag tänker att jag vill använda sån här textilfärg för att göra min squishy. Och jag har inte så jättemånga färger av textilfärg hemma. Jag har bara den här rosaaktiga och så grön, svart, vit och så har jag också lila. Så först nu så hade jag jättesvårt att komma på vad jag ens skulle kunna göra för figur på min squishy med hjälp av de här färgerna. Men så slog det ju mig att jag i våras, eller kanske i början av sommaren nu, gjorde den här t-shirten med meloner. Och då använde jag ju min textilfärg, så jag tänkte att jag ju skulle kunna göra en squishy som ser ut som en melon. För det har jag ju rätt färger till. Och det som är så himla bra med att göra en squishy när man har tråkigt är att det tar så himla lång tid. Framförallt tycker jag att det brukar ta tid att klippa till den här memory-skummen så att den blir liksom jämn och fin. Och jag vill ju ha min memory-skum som en trekant för jag ska göra en vattenmelon. Så jag börjar med att bara markera ut lite grann här med en penna hur jag vill ha trekanten så det blir lite lättare sen när jag ska klippa. Jag tror nog att jag vill ha som en liten, inte en så spetsig trekant utan mer som att den är lite rund eller man ska säga i kanterna. Jag har markerat ut formen här av min vattenmelon, så nu är det bara att försöka klippa den här memory-skummen så att den blir i den här formen. Och som vanligt nu måste man försöka klippa lite försiktigt, för det är väldigt lätt att man råkar klippa för stora bitar och då blir det som hack i squishin. Och det vill man ju såklart inte. Det är därför det tar så himla lång tid, för att man måste klippa de här små bitarna hela tiden. Och den här memory-skummen nu som jag använder kommer från en kudde som jag köpte på Jysk. Så jag skulle kunna länka den kudden i beskrivningen om jag kan hitta den på deras hemsida. Och jag har ju gjort squishies flera gånger tidigare på min kanal. Och jag har också använt lite olika metoder. Så det har väl blivit lite olika bra resultat beroende på hur jag har gjort. Men jag skulle kunna länka alla de här videorna när jag gör en squishy i beskrivningen här nere. Så skulle ni kunna kolla där också om ni vill. Jag tror det var ganska så länge sedan ändå som jag gjorde en squishy sist. Kanske var i julas eller någonting sånt tror jag. Men jag gör så att jag kommer tillbaka när jag har lyckats forma den här till en trekant. Nu har jag klippt det här memory-skummet så att det ser ut som en trekant. Så nu ska jag börja måla den här biten med den här textilfärgen så att det här blir och ser ut som en vattenmelon. Och jag tänkte att jag ska börja med att måla med den gröna färgen här på sidan. Och lite upp här också så att det blir som skalet på vattenmelonen. Och jag har lagt en liten tidning här också så att jag inte ska spilla. Så nu är det bara för mig att måla på här med den här gröna textilfärgen. Så att det blir ett skal på vattenmelonen. Nu har jag
målat sidan på min squishy grön, så själva skalet till vattenmelonen är alltså klart. Men nu är ju den här färgen här fortfarande ganska så kladdig, och det känns som att det finns risk att jag råkar pilla och kladda runt på resten av squishy. Så jag tänker att jag kommer blåsa torr den här färgen med min hårtork, så att det inte är kladdigt något mer. Och mellan det här gröna nu då, som är skalet på vattenmelonen, och det här rosa som jag ska måla här nere, som är köttet på vattenmelonen, så vill jag ha lite vitt. Och det här memory-skummet är ju nästan vitt i alla fall, det är lite gulaktigt. Så jag tänker att jag kommer ta vit textilfärg och måla en liten, liten vit rand här närmast det gröna. Och nu har jag målat klart med den här vita färgen, så igen nu så blåser jag den torr med min hårtork. Och nu har jag målat vattenmelonen grön och sen vit, så det sista nu jag ska göra är att måla resten här rosa. Så nu är det bara att måla på och kanske försöka vara lite försiktig här så man inte råkar måla rosa över den här vita linjen. Och nu har jag torkat den här delen med rosa med min hårtork, så nu är min vattenmelon nästan klar. Det enda jag har kvar att göra är de här kärnorna, och till det så har jag svart textilfärg. Och jag tänkte göra kanske några kärnor bara, tror jag, i toppen här på vattenmelonen. Och jag har inte riktigt någon bra pensel för det, så jag använder bara en sån här liten tops. Och sen nu när jag är klar med de här kärnorna så är jag klar med min squishy. Eller ja, den här svarta färgen ska ju också torka, men sen så är den klar. Och om det nu är så att man har tråkigt någon dag, så kan det vara bra att passa på att göra någonting som man har tänkt på att man vill göra, men som man kanske inte haft tid till. Och för min del så är det så att jag har ett flamingopyssel som jag har tänkt på nu i några veckor i alla fall att jag vill göra, men som jag inte riktigt känt att jag har hunnit med. Så det tänkte jag då göra idag. Och för att göra det här flamingopysslet så kommer jag använda den här mallen av en flamingo. Och det här är samma mall som jag använde när jag gjorde den där lampan som såg ut som en flamingo. Jag kan länka den videon i beskrivningen här nere. Men det jag ska börja med i alla fall är att rita av den här mallen på det här vita dekorgummit. Och man behöver verkligen inte ha dekorgummit i det här, utan man skulle kunna ta kartong eller någonting istället. Men jag passar på nu när jag ändå har dekorgummi hemma. Penna är kanske bra också. Sådär, nu har jag målat av den här mallen på det här dekorgummit. Så nu tänkte jag bara klippa ut det då efter mina markeringar. Jag tror att jag kanske glömde säga vad det är jag faktiskt ska pyssla. Men det jag ska göra är typ som en dekoration kan man väl säga. Som ser ut som en flamingo. Och jag tänker att den ska matcha lite grann med min flamingolampa som jag gjorde tidigare. Och nu har jag klippt ut den här stommen till min rumsdekorationsflamingogrej. Och det jag ska göra nu är att jag ska liksom dekorera den här flamingon med dekorgummi. Och här har jag dekorgummi i massa olika färger. Och jag kommer nog använda ganska så många olika färger, tror jag. Och det jag ska göra är att jag ska sätta fast lite sån här dekorgummi i olika färger uppe på den här flamingon, så att flamingon liksom blir randig med olika färger. Och det som är så praktiskt med sån här dekorgummi är att det är lim här bakom, eller tejp. Alltså man kan dra av den här vita baksidan här, så är det klister här. Så det jag behöver göra är bara att jag klipper till lagom stora bitar av dekorgummin och sen klistrar jag liksom fast det uppe på stommen här. Och jag tror inte att jag ska ha något system eller så, utan jag blandar bara färgerna.
Och vissa ränder kanske blir lite tjockare och andra lite smalare. Men jag tror jag ska börja med lila kanske längst ner i foten. Så jag mäter väl upp ungefär hur stor bit jag ska ha. Och sen klipper jag till det bara. Och det gör ingenting nu att den här lila remsan blev lite för lång för den här stommen. Utan jag kan bara klistra på den här nere först. Så. Och sen kan jag bara klippa bort den bit som liksom sticker fram på utsidan av flamingon här. Nu är jag klar med den första lila remsan. Så nu tänker jag att jag kanske tar grön dekorgummi och sen gör jag på samma sätt då och sätter fast ovanpå den lila biten. Och nu har jag gjort en lila remsa och så en grön. Så nu tänkte jag att jag nog tar lite grå dekorgummi och gör nästa remsa i det. Och man behöver verkligen inte använda dekorgummi om man inte har det. Det går lika bra att ta typ vanligt A4-papper som är i lite olika färger. Då får man ju kanske då limma fast pappret istället för att klistra det såklart. Så nu har jag gjort lila, grön och grå. Så nu ska jag bara fortsätta på det sättet över hela min flamingo så att den blir helt randig. Och sen vet jag inte riktigt hur jag ska göra sen när jag har gjort det. Kanske att jag ska göra någon form av kant runt om här, precis som när jag gjorde lampan. Men det får jag se sen när jag har kommit dit. Jag gör så väl att jag stänger av kameran och så ses vi sen när jag har gjort hela flamingon randig. Nu har jag gjort min den här flamingon randig med dekorgummi. Och jag var ju ett tag inne på att jag skulle göra precis som när jag gjorde den här flamingolampan. För då tog jag ju sån här dekorgummi som en remsa av det. Och satte liksom runt om hela kanten så här. Men jag vet inte, jag tycker inte att det här var så himla snyggt på den här randiga flamingon. Så jag tänker att jag hoppar över det och så får jag vara klar nu som den är. Och den här nu kan man ju antingen kanske luta någonstans mot en vägg eller faktiskt bara sätta upp direkt på väggen. Så jag känner mig väldigt nöjd med den, jag tycker den blev jättefin. Nu är jag klar med mina tre pussel som man kan göra när man har tråkigt. Och av allt det här så var nog ändå min den här squishin min favorit. Tycker den blev så himla fin. Så att om du gillar den här videon så får du jättegärna ge den en tumme upp. Och så ses vi igen på fredag. Hej då!